Den här ån som rinner bakom mig, den rinner ihop med skärgården. Och just nu på vintern så går det upp massor med havsöring här för att leka. Så man får inte fiska på dem. Men om man inte får fiska på dem så vill man ändå se hur de ser ut. Och då tänker jag lägga ner 3 stycken GoPro här för att se om man kan få någon på film. Och har vi lite tur så kan man även kan få en gädda eller en abborre, så ser man förbi. Frågan är bara var jag ska lägga dem. Men just här, där bakom mig, så är nog det lugnaste partiet. Så där kommer jag lägga en. Lite längre upp där så är det mycket mer strömt, så där lägger jag en. Och sen även här borta har vi en bro, och just nedanför här så blir det ganska strömt. Och öringen tycker om strömt vatten, så där blir perfekt att lägga den sista. Och om ni tycker om sådana här filmer när jag lägger ner GoPro så ser vad som finns under vattnet, se till att trycka på gilla-knappen och prenumerera så att ni inte missar fler sådana nu i vår. Första tänker jag att jag lägger det här ute. Vi får bara se hur lätt det går ut utan att jag trillar i. Problemet är att jag inte riktigt vet hur djupt det blir här utanför. Startar jag GoPron här. Sänker bara ner den. Och den här blir det att sänka ner här. För här måste öringen passera om den ska upp lite längre upp. Så här kanske vi kan få en förbipasserande öring med lite tur. Har vi bara en kvar. Och här är det lite lugnare. Så här tror jag det blir perfekt. Här kanske man kan få en gädda eller någonting annat. Inte bara havsöringar. Enda problemet här också är att det är högvatten för tillfället. Jag vet att det kommer bli djupt här lite längre ut. Och jag vill inte åka med i strömmen. Ja, jag kan nog inte gå så mycket längre ut än så här. Så här får duga. Får vi hoppas att den levererar. Jäklar vad kallt det var. Nu tänker jag låta de här GoProrna vid vattnet ungefär en timme. Och eftersom det är fiskeförbud här så får jag inte fiska. Så då tänker jag mig att jag går tillbaka till bilen, sätter mig där och fikar. Och samtidigt så tar vi snabbspolar så det går snabbare för er. Och så får ni se när jag åker hem och reagerar på materialet. Får vi verkligen hoppas att vi får något coolt på film. Och med mig och kolla på materialet har jag min vapendragare och sportfiskare Edvin Johansson. Vad tror du? Ja, det här ska bli spännande att se alltså, vad den här ån har erbjuda på vintern så här. Jag tittar på materialet när jag tankar in det. Så jag vet vad som finns på. Och jag kan säga att det kommer bli spännande. Jag har ju ingen aning, så ja, vi får se. Vi får se. Och så får du berätta lite vad du har lagt den då. Ja, men du ser vad jag har lagt den här. Ja, nu ser jag för den här ytan. Jag tror det är på första GoPro då. Jag vet inte. Jag tror inte det är gädda där uppe på vintern för det är så strömt. Men det är nog mer vitfisk kanske. Ja, det är nog vitfisk i så fall. Vilken? Id eller... Ja, id tror jag. Id. Jag tror id. Kör vi då. Sänker vi ner den här. Men du ser att det är gräs här. Ja, så det känns ju ändå hett för havsöring och id och allt möjligt. Ja, där uppe brukar det ju vara en hel del fisk. Men... Okej, nu ligger den rätt här nu då. Ja, nu ligger den bra. Ska vi kolla, jag filmade exakt med denna GoPro i en timme. En timme och 15 minuter. Så tar vi och scrollar igenom snabbt här då. Ja. Se om det är något resultat. Och nu har vi scrollat igenom allting. Det verkar vara mest bös. Ingenting, inte en enda fiskjäkel på det första. Nej. Vad är det du har lurat hit mig på för någon besvikelse? Jag hade ju förväntat mig att se hur mycket fisk som helst av det. Ja, det kommer komma fisk, jag lovar dig. Ja, jag hoppas det. Men här är vi andra, här lite mer grundare och just lite mindre strömt. Där kanske de står mer på vintern då. Till stubbas där, det är hett. Samma sak här. Den var i 57 minuter innan batteriet dog. Tar vi och scrollar igenom så vi hittar någonting coolt. Ja. Där var det slut. Ja, det var ju mest bös där med. Det är bara skit ju. Ingenting. Ingenting. 2 stycken, ingenting på dem. Ingenting alltså. Filmat 2 timmar tillsammans. De kanske inte står i det området helt enkelt nu. När det är så strömt där uppe. Tydligen inte. Då är GoPro nummer 3 då. Och den la jag i bron där. Så ska vi se om det är någonting på denna då. Den ligger och rör sig lite, säger strömmen. Nej. Där. Ingenting på den. Vad har du gjort för någonting? 3 stycken GoPros, inte en enda fiskjäkel. Tobbe, jag trodde du hade fixat värsta roliga grejerna här och se på spännande saker ju. Nej. Det är ingenting. Men jag tog upp dem och sen så la jag dem igen. Ja. Så tillbaka till när jag gör det.
Blev det något coolt som blev fångat på film? Jag har ingen aning, för jag har inte sett det än. Men det har ni. Men jag är lite så osäker. Jag är inte helt hundra på att det blev... Alltså någon GoPro kan ha trillat och någon GoPro vet att kan man lägga lite fel. Så man får ingenting. Så på säkra sidan så tänker jag mig att jag flyttar alla GoPros lite. Så hoppas vi att de inte fick något coolt nu på första iläggningen. Så att det blir något coolt i alla fall på andra iläggningen. Nu ska jag vada ut till den ön och sen så lägger jag det bakvattnet där bakom ön. Det blir liksom ström där och där är det lugnt. Så där är tanken att jag ska lägga den nu. Det är ju bara det att det känns så himla risky att vada för tillfället. För det är så himla mycket vatten och så himla strömt. Så det känns verkligen som att om jag tar ett snedsteg här så kommer jag bli blöt och följa med strömmen. Och här ser ni, här är bakvattnet. Ska bara lägga ner GoPron där. Nu har andra iläggningen också varit i vattnet en timme. Så vi får hoppas att vi får något ännu coolare nu. Dags att kolla på det materialet. Första iläggningen, det var inte så jättebra. Men nu kommer andra iläggningen på 3 nya ställen. Det måste ju bli bättre i alla fall. Det kan ju inte bli sämre. Det kan bli lika dåligt, men det kan inte bli sämre. Så ja, nu är man lika spänd igen här. Då börjar vi på första då. Ja, scrollar vi. Och där var det slut också. Men va? Så 4 timmars material nu. Inte en enda fisk. Ja, det är lite mer utmaning att lägga i på vintern så här. De rör sig inte lika mycket fiskarna som... Nej, alltså det var ju svinkallt i vattnet. Ja. Jag tror de stod tryckta. Helt tryckta och inte rör sig. Så de måste verkligen pricka rätt framför dem. Det är ju det. Så vi tittar på nästa nu då. Sista chansen. Sista chansen. Också här. Lite gräs. Sten. En sten. Ser hett ut. Löv. Som vanligt. Då tar vi och scrollar igen. Och ingenting där heller. Är du besviken? Ja, jag trodde det skulle vara massa coola saker här. Annars så skulle jag inte kommit hit och tittat ens. Nej. Vad är det här? Så det var... Nej, jag gjorde faktiskt så här. Som ni får se nu. Jag har nu insett att jag känner mig lite för optimistisk på öringfronten. Öringar är inte jättelätt att få, varken på fluga, på drag eller på GoPro. Så istället för att göra en episod där jag inte får en enda fisk på kameran har jag bett mig lite längre ner i ån. Och här vet jag att det är lite mer lugnvatten. Så här borde det verkligen, kanske inte gå någon öring, men jag tror verkligen att jag kan få en abborre eller en gädda på film här. Så jag tar en sån här, en GoPro, kommer klättra upp i trädet. Så kommer jag hänga ut där så att GoPron kommer lite längre ut och inte är precis vid kanten. Och släppa ner den och vänta, för vi hoppas på det bästa. Lite risk är det kanske, för man vill inte trilla ner i vattnet nu när det kanske är typ 1-2 grader. Men vad gör man inte? Jag vill ju ha en fin fisk på film här. Det här känns som ett bra ställe. Kommer ut långt från land här. Sen kan jag sakta. Det var första trädet. Nu tar vi det här trädet också. Också ett enkelt träd som jag kan klättra ut på. Och det känner jag att det är det viktigaste. Vad tror du om den här delen Johan istället? Här tror jag att det är större chans att det är fisk i alla fall. För det är djupare, det är inte lika mycket ström och här typ står det alltid fisk. Här tror jag mer på borre och gädda typ. Abborre, gädda. Kanske några betesfisk av något slag också. Men jag har faktiskt klippt ihop. Som sagt, jag har kollat på materialet innan. Och nu har jag klippt ihop lite det bästa, lite highlights från den här. Så att, det är alltså något här. Ja. Det är någonting. Det är någonting. Här sänker jag ner från trädet. Det är där. Oj, kolla vad spinn är. Där har man ju lagt några kast under det trädet. Ja. Där brukar det ju smacka på. Bra bilden då, det är rätt djupt där. Ja. Lite pinnar och sånt. Där. Borre. Ser du borren? Borre. Fick jag. Fin teckning. Alltså skarpa ränder. Men hur stor tror du att den var? Om vi går tillbaka. Det är svårt att säga. Alltså, den är ju nära kameran, men om man tittar på pinnarna och botten, säg 5 hektar. Du ser ju där på seglet, den är rätt så uppskrapad. Men jag skulle säga detsamma, 7 hektar. Ja, 5-7 hektar typ. Vilka skarpa ränder. Alltså jätteljus kropp och sen jättemörka ränder. Den var riktigt tydlig liksom. Fin. Men nu kör vi vidare. Ja, han lär ju inte gå ensam. Ja. Nej, den var ju ännu större. Ja, den var ju riktigt fin ju. Stabbig. Och tjock. Ja, stabbig och grisig. Och kolla ränderna. Den vill man ju bara ta ju. Det vill man fånga. Ja. Ja, så det var 2 abborrar som ser man förbi samtidigt. Det var precis efter varandra, eller? Ja, det var det. En till. Vilken
Den ser tjock ut, eller? Kolla grisen! Ja. Visst, den är väldigt närlinsen, men alltså man ser att den är fyllig alltså. Ja. Den är stabbig. Alltså se bara hur tjock den är. Den har en konstig rand där. Jag ser det. Märkligt. Men den är nog... Den var häftig. Den kan vara kilot. Det kan vara. Det är svårt att säga eftersom den simmar så nära Den är, kameran. Men... Kolla lilla huvudet och sen feta Ja. kroppen alltså. Ja. Den där är bra kondis på. Den får vi ta. 3 borrar efter den på rad. Kommer de i trupp. Är det samma kamera? Varför simmar de där? Precis, En till. precis framför kameran. Ja, det är liksom som att de ser den, men ändå så typ skiter de i den och bara åker förbi. Och det var det. Det var det. 4 borrar. 4 borrar. Ja. Det var ändå fina borrar. Och här så la jag 2 stycken GoPro på 2 träd. Så nu är det träd nummer 2. Ska vi se om det är bättre eller sämre här. Ja, 4 borrar var ändå rätt bra så. Varför simmar snett för? Alltså, ser du? Jag tror Det kommer så här. jag tror inte det är GoPro som gör så. Nej. Utan jag tror den simmar snett. Ja. Den bara kommer så här och Ja, simmar i titta. fiskpinne. Den är fin den också ju. Ja, inte kilot, men... Nej, men 7-8 den hektar. den var fin. Men undrar varför han var sned. Om det var strömmen typ som gjorde att han var lite sned kanske eller något. Ja, det var ju kul att se. Jetski. Den var rätt grisig. Ja, alltså den är rätt lång. Den är lång är den. Det är jättesvårt att säga hur lång den är. Det är väldigt svårt för den är långt på linsen. Men den ser ju, det är ju ingen kilosfisk eller 2 kilos. Nej, jag tror den är närmare metern. Ja, den 90 är eller någonting. riktigt fin alltså. Kommer han och glider. Sakta. Men den står inte still. Den simmar ändå sakta. Kommer en pike där. Och där var det slut. Oh, hjälp! Jag trodde det var en fisk. Det var ändå en borre och en gädda. Ja. En snedborre och en lång gädda. Men det är sjukt hur få fiskar vi fick nu jämfört när vi sänkte ner. Ja, när det var varmt i vattnet. Ja. Det var ju då hur mycket fisk som helst ju. Okej, jag hade 6 timmars material från övre sträckan där vid bron. Inte en enda fisk. Här hade jag 2 timmars material och fick 5 abborrar och en gädda. Ja. Så det verkar inte vara mycket fisk i ån. Det är frågan om det är mer, alltså mycket fisk eller om de står väldigt stilla liksom, eller om de inte är där överhuvudtaget. Eller om de står på de djupare partierna som inte nådde från I land. mitten kanske de står. Det kan ju Så vara det är jättesvårt att veta. Som ni ser här är det inte bara att lägga ner en GoPro i vattnet och tro man ska få mycket fisk. Ibland kan det vara. Ibland kan det vara, Ibland men kan det vara hopplöst. som nu. Detta var... Ja. Det var intressant i alla fall. Man lärde så lite. Om ni tyckte det här var riktigt coolt, så till att trycka på gilla-knappen och prenumerera så ni inte missar fler filmer. Sen kan ni också följa oss på Instagram. Länkar finns i beskrivningen. Ha det bra alla grisfiskare och öringstittare. Tja!